eller 32,50 eller 41,69. En garden, gardin, inte garden. En gardin krympte 5% vid första tvätten. Efter tvätten var den 210 centimeter lång. Hur lång var gardinen före tvätten? Den har krympt ju. Så nytt värde är lika med gammalt värde multiplicerat med förändringsfaktor. Kom ihåg det. Om vi säger att före är x, gammalt värde på gardinen kanske heter det. Så har vi förändringsfaktor vill bli 100%, så tar jag med 5%, så har vi 95% eller 0,95. Så har vi ett värde, är det 210 är lika med x multiplicerar med 0,95. Så om vi dividerar båda led med 0,95, så har vi x är lika med 210 dividerat med 0,95. 221 ungefär centimeter. Finns det annat sätt att räkna det? Och det kan man göra så här. 100% motsvarar x, det vet inte vi. Så 0,95, nej. Okej. 95% motsvarar 210. Så vi gör x dividerat med 210 är lika med 100. Dividerar med 95. Så om vi multiplicerar 210 båda led, så har vi x är lika med 21,000. Dividerar med 95. Så x är lika med 21,000. Dividerat med 95, så fick vi också 221 centimeter.